Ja, det gör vi, och om 2 timmar så kommer magasinet S, där en basketmatch har blivit skådeplatsen för ett annorlunda drama. S-matchen klockan 22. Det är dags nu för det fjärde och sista avsnittet av Hammarkullen, eller Vi ses i Kaliningrad. Det är karneval i Hammarkullen och allt som kan hända händer. Passion, hämnd, försoning och en hejdundrande gårdsfest. Jag vill passa på att varna för en del av scenerna i det här avsnittet som är våldsamma.